Anders Weiryd, mycket välkommen till Philadelphia. Tack ska du ha. Jag tänkte jag skulle få ställa några lite mer personliga frågor till dig innan vi lämnar ordet helt och fullt i din hand. När jag mejlade dig inför gudstjänstbesöket här så frågade jag om din hustru Kajsa skulle komma med. Och då svarade du mig att nej, hon är barnbarnsvakt i Norrköping. Ja. Och då undrar jag naturligtvis, hur ser familjen ut? Jo, bra. Ja, det är Kajsa och jag som har varit gifta i snart 41 år. Och hon är gymnasiechef, eller chef för de kommunala gymnasierna i Uppsala. Och sen har vi tre vuxna barn. Och de här som hon vaktar barn åt, det är den äldste som är barnläkare i Linköping. Och hans fru är barnmorska, så de har så konstiga tider så att får man ställa upp ibland. Sen har vi två barn till. En dotter som är präst i Västerås och en son som är lärare på universitetet i Uppsala och som är gift med en präst. Och 10 barnbarn. Så det har varit produktivt. Ja. Verkligen, du är rikt välsignad. Ja. Du är ju företrädare för Svenska kyrkan, en av de stora lutherska kyrkorna och den största kyrkan här i Sverige. Men du har ju många formella uppdrag och vi har sett dig agera också i officiella sammanhang. Men det jag undrar när jag ser dig, det är hur kommer det sig att du själv blev en kristen? Hur kom du till tro? Jag tillhör de här som har vuxit in i det. För mig var nog, alltså det har aldrig varit svårt att gå på gudstjänst. Jag är prästbarn. Och även om jag tyckte min fars predikningar var lite väl mycket evangelium i dem. Jag tyckte han var alldeles för generös. Så jag har alltid haft lätt att lyssna till det. Och för mig var det väldigt viktigt detta att få komma till en gudstjänst där man blev förlåten. Det hör väl till de här kraven som duktiga ungdomar lägger på sig. Och där man fick välsignelsen. Det var liksom en sorts veckans rytm. Sen är det klart, jag inser nu när Wirténs bok har kommit här om Tingsten. Jag hör ju till den där generationen naturligtvis utav, vad ska jag säga, sent 50-tal, tidigt 60-tal. Påverkad av liberala idéer. Och för mig var det väldigt viktigt att inte bara vara aktiv i kyrkan. Så jag kom att bli väldigt engagerad i elevråd och sånt där. Och satt i SEKOs styrelse och Carl Bildt och alla de här satt där. Och jag var väl nästan den enda uttalat kristna. Och det har för mig varit en väldigt viktig skola att kunna hålla fast vid min tro men röra mig i olika sammanhang. Men tron är någonting som har vuxit in i dig från barnsben egentligen? Ja, fast jag bara haft tillgång till det i familjen och i den lokala församlingen så vet jag ju inte om det hade betytt så mycket. Utan det har ju varit här att man har fått komma ut i andra miljöer. Och ja, som jag fått möta en spännande period med den ekumeniska rörelsen som slutet av 60-talet, början av 70-talet. Nidbilden var ju att det var bara politik och sociala frågor. Men min upplevelse var ju att det var också en väldigt levande bönegemenskap och en brottning med kristen tros insida. Så jag får ju vara tacksam att jag fick leva under den där tiden. Du, när vi som sagt hade lite kontakt så skrev du i veckan som gick att det är svårt att nå mig för jag är på retreat. Och då sa min fru Helena, ja men han leder naturligtvis den. Och då kollade jag med dig och då sa du nej, jag deltog. Och då tänker jag så här Anders, det är ju förutom alla dina officiella uppdrag så undrar man ju också, åtminstone jag lite grann, hur ser det ut på insidan? Du deltog på en retreat. Men, och det är ju en väldigt personlig fråga, men hur ser ditt eget andaktsliv, gudstjänstliv och böneliv ut? Vill du säga något om det? Ja, min syster som också är präst, hon påstår att Luther har sagt att somliga människor måste Gud göra till präster och pastorer. Andra läser Bibeln och ber ändå. Men alltså, jag tror ju att, det ska jag lugnt säga, det är en oerhörd hjälp man får i av att stå i en uppgift där det förväntas av en att man ska leva i det här. Och jag lever dessutom på en arbetsplats där andakten, den dagliga andakten är viktig.
Och jag återkommande predikar. Varje onsdag morgon i princip så har jag en mässa, det vill säga en predikan och nattvard i domkyrkan i Uppsala. Och det gör ju att jag hålls igång. Men annars är ju jag som andra det. Morgonbön och aftonbön som ibland övermannas av allt för god nattsömn. För mig har det varit oerhört viktigt att lära mig att upprepa trosbekännelsen i duschen. Det är också en Luthers idé, han duschar säkert inte. Men just detta att börja sin dag med trosbekännelsen. Inte för att jag tror på trosbekännelsen, för jag tror på den treenige guden. Men trosbekännelsen påminner mig om Guds olika sidor och innehåll. Det är mycket, mycket lagom i samband med duschen. Och sen förstår ni så har kommit på senare tid också en app med tidigärden. Och tidigärden kanske är främmande sak för många av er, men det bygger ju på de gamla judiska bönestunderna. Har utvecklats och blivit känd framförallt genom de muslimska bönestunderna naturligtvis. Men tidigärden med olika bönetimmar, morgon, under dag och under kväll, den hittar man på en app. Och då får man hjälp att också be tidigärden, som ju i stort sett består av saltaläsningar och andra texter, under dag. Och det är väldigt bra. På pendeltåget i morse, till exempel, när jag åkte hit ner. Det rekommenderas. Kan varmt rekommenderas. Jag vill bara kommentera ditt fantastiska kors. Ni ser det som hänger här. Säg var det kommer ifrån. För vid ett tillfälle när vi möttes så kommenterade du det. Du har det hängande här. Vad är historien med det? Ja, det var nog så här att Gustav den tredje åkte till Frankrike och var så imponerad av att alla biskoparna hade kors. Det hörde ju till. De hade försvunnit i Sverige. Så det tyckte han skulle skaffa, men han lyckades aldrig med det. Men hans son, som ju misslyckades med det mesta annat, ni vet, förlorade Finland och blev avsatt, Gustav den fjärde, han lyckades köpa kors till biskoparna. Så det här är från 1805, och så har det gått i arv från biskop till biskop. Så det känns ju lite högtidligt varje morgon man sätter på sig det här och vet att detta har till exempel Nathan Söderblom burit och många före honom och efter honom. Och när jag slutar, dör eller går i pension eller blir avsatt, då får jag lämna korset till den som tillträder. Nu Anders, så ska du få predika för oss, men innan du gör det så ska vi be att Gud välsignar dig. Låt oss be. Herre, vi tackar dig för Anders och vi ber om stor välsignelse över hans liv och över hans familj. Vi ber för hans hustru Kajsa, vi ber för barn och för barnbarn. Vi ber Herre om mycket nåd och glädje. Vi ber om kraft att förmedla och förkunna syndernas förlåtelse i en värld full av prestation. Vi ber att du ger honom den visdom han behöver i sitt uppdrag. Och nu vill vi också be Herre, ge honom de ord som kan ge oss evangelium ifrån dig just den här stunden. Vi ber så i Jesu Kristi namn. Amen. Ja, det har ni förstått att jag är glad över att vara här. Hemskt roligt att få bli inbjuden. Och samtidigt är det ju för mig ett okänt sammanhang. Och då vill man hålla vid sånt som man är trygg med. Nu hade ni ju ett väldigt bra tema för de här veckorna. 100 dagar med Jesus. Att det är klart, det är 265 dagar kvar. Men man får hoppas att ni fortsätter att gå med Jesus även under dem. Och jag är ju då så naturligtvis inskolad i det här kyrkoåret som vi lever med i Svenska kyrkan och många andra församlingar också. Kyrkoåret som en del tycker är, vad ska det vara bra för? Och andra av oss känner att det där är en sorts andlig kostcirkel där man får hjälp att äta lite allsidigt och får in också sånt som inte omedelbart är det som man skulle ha i tankarna. Den här söndagen, den heter i kyrkoåret i Sverige Den gode herden. Det är ju herdesöndagen. Och det passar väl med 100 dagar med Jesus och den gode herden. Och samlingsbönen som har betts i alla kyrkor idag, den påminner om mycket av det vi har sagt här, men jag tycker att vi kan be den också gemensamt. Barmhärtige Gud,
som lät din son ge sitt liv för oss, för att sedan uppstå. Låt honom vara vår herde och leda oss genom kamp och fara till vila, glädje och evigt liv. I Kristi den uppståndes namn. Amen. De här veckorna efter påsk är ju egentligen en sorts övning i att bli vuxen. Förut hade de haft Jesus nära sig. Precis som man har föräldrar nära sig och kan reta upp sig på, men som också man kan få hjälp av utan att behöva sträcka sig särskilt långt. Nu börjar han försvinna. Kommer och går genom stängda dörrar och är inte riktigt densamme. Nu ska vi klara oss själva. Och jag frågade konfirmander för en massa år sedan, för vi har ju det här i Svenska kyrkans tradition med de liturgiska färgerna, vet, det är olika färger på olika delar av året. Vad tycker ni det ska vara för färg på Kristi himmelsfärd? Ja, det var ganska enkelt för majoriteten. Svart. Svart, han lämnar ju dem. Nu har de inte längre honom kvar. Och det kan man ju förstå. Och samtidigt vi då som har varit med lite längre, vi tycker det ska vara vitt. Åh, vad härligt. Nu kan han nå fler än just de som är nära. Nu är Jesus inte alls begränsad av det rumsliga och tidliga. Så det här är veckor att lära sig och bli vuxen. Att klara sig själv, ta ansvar, inse att det här med kristen tro, ja, mycket kan man få reda på, men ytterst vilar ändå ansvaret på att gång på gång göra egna val som man kan stå för. Vi har ju fått en bibel som är rätt obegriplig om man inte hittar in i den. Ni vet den här etiopiske hovmannen som sitter där i vagnen och är på väg och sitter och läser ur profeten. Och Filippus springer bredvid och frågar, förstår du vad du läser? Och han tittar upp och säger, hur skulle du kunna begripa om ingen förklarar? Alltså man behöver ju få en väg in. Sen går det ju fort för honom i och för sig. Efter ett tag får de syn på en vattensamling och han frågar, vad hindrar att jag döps? Ingenting, det är snabba tag och tilltro till att Gud verkar. Men man måste tolka, man måste hitta in, och i olika tider, alla som har varit med lite längre i livet märker ju också att man behöver olika saker i olika tider, och det är inte fel. Det kliver fram olika delar av bibelordet som är avgörande för att man ska kunna komma vidare som människa. Nu är det då ett evangelium om herden, Johannes 10, 11-16 tänkte jag börja med att läsa. Och jag tror att ni får upp det på skriften på väggen också. Så att här säger Jesus: jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herde och inte äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Han är ju lejd och bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden. Och jag känner mina får och de känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren. Jag har också andra får som inte hör till den här follan. Också de måste jag leda. Och de ska lyssna till min röst och det ska bli en jord och en herde. I våra kristna sammanhang så är väl ingen riktig herde bara herde. Och inget riktigt får bara får. Om herden, den med ledaruppgifter, inte inser att hon eller han är beroende utav den store herden, då blir hon eller han en dålig herde.
måhända en framgångsrik herde. För att, som Lincoln sa, man kan lura alla ett tag. Och man kan lura några jämt. Men man kan inte lura alla hela tiden. Man genomskådas efter ett tag. Men samma sak. Ingen av oss är heller bara får. För vi lever ju i jantelagens sammanhang. Man ska inte förhäva sig och tro att man är något. Men ni vet, det grekiska ordet för synd, det betyder ju att missa målet. Och jag tror att det är betydligt vanligare att vi skjuter i underkant. Att man inte inser som får vad faktiskt Gud också kan använda en till. Och vad vi har ansvar och möjligheter att stödja andra, att möta andra, att våga samtala också om frågor där vi inte har de enkla svaren. Men att människor känner att här är en kristen människa som vill brottas med livet tillsammans med mig och som inte sätter sig på höga hästar, som också har en kamp, men som är tacksam och glad över att hon eller han har funnit någonting som bär, som har så att säga skaffat sig en frihet genom att låta sig bindas vid någon som man kan lita på. Det är ju en bit i att bli vuxen. Att skaffa sig en frihet genom att binda sig vid någon som man verkligen kan lita på. Som man kan lita på vill en väl. Men som inte omedelbart ger en alla svar och alla vägar och steg vidare. Så den här söndagen, herdesöndagen, den handlar ju inte bara då om bedömning av pastorer, utan faktiskt om självprövning för oss alla. För vi vet ju att det onda slipper in överallt. Visst kan man få igång församlingar där man tror att man har besegrat det onda genom omvändelse och frälsning. Men alla de församlingarna upptäcker att nog finns det kvar. Luther talar om simul justus ac peccator, på samma gång syndare och rättfärdiggjord. Av nåd räknad som rättfärdig, men samtidigt kampen pågår. Man blir aldrig färdig. Självprövningen måste finnas där, annars går vi åt fel håll. Frälsning är ingen garanti. Men då säger han, jag är den gode herden och jag känner mina får och de känner mig. Och så sa han också att han hade andra får som skulle höra hans röst. Men vad är det då som väcker förtroende hos denna herde? Ja, överhuvudtaget, vad är det som lockar med ledare? Ja, det. Vi vill inte ha samma ledare allihopa. Vi är ute efter olika saker med våra ledare. På viss sätt förstås. Och jag menar, en ledare kan ju få efterföljare genom att erbjuda folk makt. Kom till mig. Så ska ni se, vi ska ta över det här. Eller en ledare kan få människor med sig genom och ge själ för hopp. Och det är väl verkligen vad många kristna ledare har fått chansen att göra genom att påminna om Kristi uppståndelse, om hur det lilla blir stort, hur barnet i krubban blir den som kan påverka och förändra. En ledare kan ju också bli ledare för att hon eller han bekräftar. Och man kan bekräfta bra saker, men man kan naturligtvis också bekräfta tokiga saker. Och ibland ser vi ju hur ledare seglar upp därför att de fördömer. Dels att man kanske själv vill känna att man ska renas. Men ofta också att man vill höra att de andra är fördömda. De som inte är som vi. Men också ledare som talar om nåd och kärlek. Men de ledare som brukar hålla, de behöver ju ärlighet och de behöver ett budskap som bär lite längre än till egenintresset. Ja, och som katolikerna brukar säga, den naturliga lagen, den ligger ändå i alla människor, mer eller mindre. Det som kan sammanfattas med allt vad ni vill att människorna ska göra mot er, det ska ni göra mot dem. Eller
Så både gamla och nya testamentet har, du ska älska Herren din Gud över allting och din nästa som dig själv. Det där finns det en känsla för bland de flesta människor när man tänker efter. Men det är ju kvar naturligtvis det där jag sa, att vi är dubbla, vi är kluvna. Simul justus, på en gång rättfärdiggjord, ack pekator, och syndare. Det är kvar där, men känslan finns i igenkännandet. Och det gör naturligtvis att vi ska inte förtvivla. Därför vårt budskap, våra berättelser, de handlar om att knyta an till detta som så många människor innerst inne ändå känner är sant och nödvändigt och grunden. Men vi har ju också alla erfarenheten av att om man gör mot andra vad man tycker de ska göra mot en själv, så är det ju inte säkert att man gör mer och mer. Allt för ofta, normalt, fungerar det väl istället så att jag gjorde ju det här, men jag fick så lite tillbaka. Varför ska jag då ge mer? Och det blir en väg neråt, detta fina bud. Allt vad ni vill att människorna ska göra, det ska ni göra dem. Där man känner sig illa behandlad och blir snål, då kommer Jesus med budskapet. Som även profeterna gör ju ofta. Men Jesus gör det så tydligt. Han låter det regna över både onda och goda. Du har inte förtjänat livet. Jag har inte förtjänat livet. Vi fick det innan. Av nåd ges det oss. Det är naturligtvis det vad den här herden alldeles särskilt kommer med. Nåden. Inse att ingen av oss har sitt värde genom det vi har uträttat. Det är bra om vi uträttar bra saker. Det är bra för folk. Men i förhållande till Gud så är vi beroende av. Han vill oss väl. Det lever vi på. Och det får vi hjälp att leva på även om vi inte vet om det. För vi tror på en treenig Gud, Fader, Son och Helig Ande. Och det är naturligtvis så att Fadern upprätthåller universum, vare sig universum tror på det eller inte. Och Anden finns överallt, i alla kulturer. Och är Guds kontakt med världen. Men genom Sonen så får vi en kunskap och en öppnad väg att själva medvetet ta del av detta evangelium. Så att det blir en kraft i våra liv. Och att vi vågar se att glaset är halvfullt, inte halvtomt. Det finns hela tiden skäl för hopp. Som en som har haft det här korset förut sa, Nathan Söderblom, evangelium har en bundsförvant i varje människa. Och det tror jag är en viktig utgångspunkt för oss. Men sen är det klart att våra ord och våra uttrycksformer och så hindrar så många från att se att det är just evangeliet som bär och som vi vill dela. När jag är ute och gör, ja, som biskop i mitt stift i våra församlingar, då har jag ju ofta med mig staven. Den får jag inte ha i Stockholm för jag är inte biskop här. Men jag har frågat Eva Brunne om jag fick komma och det sa hon, det var okej. Men den där staven är ju rätt fascinerande också när man funderar över herden. Vad kan man ha den till? Är det mitt hjärta eller nej? Man kan naturligtvis värja sig med den. Herden kan hålla emot, han kan slåss med den, han kan trycka in i veka livet på någon. Och allt det där är naturligtvis värdefullt att herden kan göra. Att han kan kämpa och slåss för oss. Och visst är det kul att ha den där maktsymbolen faktiskt också att hålla i. Det kan jag väl inte underlåta erkänna. Men det viktigaste med staven när man står där,
Det är inte det där man kan göra med andra. Inte ens att man kan kroka den om halsen, för ni vet, den är ju krum upp till, på både får och folk, och dra in dem i follan igen. Lite. Men man kan ju inte göra det om de är alldeles för motspänstiga. Och det är också en viktig lärdom. Nej, det allra starkaste är ju att få någonting att stödja sig på. Herren är min herde i mitt liv. Att få känna så fastän man misslyckas med så mycket, det är ju det centrala. Och därför är evangelium det centrala vi har att förkunna. För det är då vi kan göra skillnad för människor. I ett samhälle där allt fler måste ta eget ansvar, där allt mer är blandat med olika bakgrunder och erfarenheter och gamla märken inte längre håller, så är det viktigt att våga tro att man får ha en personlig relation och ett personligt ansvar för att tolka. Att både kunna vara får och herde som kristen. Nu är ju den här Johannes 10 rätt så intressant, därför att den innehåller ju olika bilder utav herden. Hur Jesus förhåller sig till fåren. Vi har ju några verser innan, till exempel i början utav 10 kapitlet, så säger Jesus sannerligen: den som inte går in i fårfållan genom grinden utan klättrar in på ett annat ställe, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom grinden är fårens herde. Och så säger Jesus då att han är grinden. Om man går in genom honom så går man rätt. Jag är grinden. Den som går in genom mig ska bli räddad. Och det där tror jag vi har funderat över rätt många av oss. Hur då grinden? Herde, det går an. Kan vara framför, bakom, vid sidan eller mitt i. Men grinden? Ja, där tycker jag vi kommer tillbaka till det här med självprövningen. Som vi måste hela tiden ha. På vilket sätt går vi in och ut i den här gemenskapen? Gör vi det genom att här blir vi bekräftade av folk och får en position? Eller gör vi det därför att Jesus är viktig och hans försoning och förebild? Så grinden, den blir för mig allt viktigare. Inte bara herden. Och då när man har rört sig från herde till grind, då tycker man ju att man skulle kunna röra sig till stängsel också. Men så det gör det inte Bibeln. Jesus är inte staketet. Och det är ju det som så väldigt mycket av kyrkligt liv genom århundradena har brottats med. Var går gränsen? Vad är innanför och vad är utanför? Och alla församlingar som har levt mer än någon generation, vi vet ju allihop att det där är inte lätt att bestämma. Och det blir lätt fel saker man mäter. Det måste handla om vem vill vi ska vara central. Vem är vår herde? Vem är det vi vill samlas omkring? Och vad är det för grind vi vill gå ut och in genom? Men staketet är inte lätt att hantera för en kristen församling som vill vara trogen att det finns gott och ont i alla människor och att livet är en kamp och att frälsningen kan omfatta alla. Så låt oss då hålla fast vid, som någon sa, att elda mer och täta mindre. Det kan bli lite kallt om ryggen, men det blir friskare luft. Det är ändå centrum som är det viktiga för oss om vi ska överleva och bli betydelsefulla för människor framöver. Jesus sa: jag är den gode herden. Herren är min herde. Det finns en gammaltestamentlig text idag också som jag tycker kan vara rolig att titta tillbaka på. Hesekiel. Får vi se om den kommer upp. Hesekiel 34. Det är en lång text. Jag ska bara läsa lite grann ur den, tror jag. Här säger profeten:
Fast det är klart, det är Herren Gud som talar genom profeten. Jag ska ge dem en enda herde, min tjänare David. Och han ska valla dem. Han ska valla dem, han ska vara deras herde. Jag, Herren, ska vara deras Gud och min tjänare David ska vara deras furste. Jag, Herren, har talat. Jag ska sluta ett fredsförbund med dem. Jag ska utrota vilddjuren i landet så att folket kan leva tryggt i öknen och sova i skogarna. Jag ska låta dem bo kring mitt berg. I rätt tid ska jag ge dem regn, ett välsignat regn ska det vara. Markens träd ska bära frukt och jorden ska ge gröda. Folket ska leva tryggt. Och så slutar texten. Ni är mina får. Ni är får i min jord. Jag är er Gud, säger Herren Gud. Har detta hänt? Ja, det är klart att Jesus är ju en uppfyllelse av denna profetia. Det är ju den nye David. Och samtidigt så var det ju inte så att det var riket som omfattade alla. Det var inte det totala. Det var några som fick uppleva det. Lärjungar och andra. Ännu står uppfyllelsen åter. Den här visionen, den kommer sig därför att i några verser tidigare så har profeten sagt: profetera mot Israels herdar, profetera och säg till dem: ve Israels herdar som bara vallar sig själva. Är det inte fåren som herdarna ska valla? Ni använder mjölken, gör kläder av ullen och slaktar de bästa djuren. Ni vallar inte fåren. Ni har inte hjälpt de svaga, inte botat de sjuka, inte förbundit de skadade. Alltså det är ju bakgrunden. Och sen kommer då den här ljusa texten som vi nyss läste. Och den kommer ju som ett hopp, en längtan. Och tron är ju hopprepet, vet ni. Man slänger ankaret där framme, sen drar man sig längs repet för att komma fram till det. Än har vi inte upplevt det. Vi ska aldrig tro att det fullkomliga kan uppträda i någon fåra jord här på jorden. När vi tror det så lurar vi oss själva. Och historiens vittnesbörd är lika allvarligt varje gång. Men vi ska aldrig släppa hoppet. För varje församling, tror jag, som släpper hoppet om det nya och kommande som någonting helt annorlunda, den församlingen, den blir rätt oviktig. Den förlorar något av det allra viktigaste drivkraften, längtan. Vissheten om att det kan bli bättre. Att det är inte så bra som det kan vara. Man ska inte slå sig till ro. Man kan komma vidare. Och vi har en herde som vi kan få vara med, som ger oss försmak av det här. Men ännu är vi inte färdiga. Ännu måste vi gå ganska fritt. Ut i samhället, ut i våra arbetsplatser, ut där vi ska vara. Men veta att vi är förbundna med den som inte sviker oss. Vi tänker ju ofta att ett kristet liv, det är att välsignas också i yttre motto. Att bli allt mer oberoende och trygg. Ja, trygg hoppas jag. Oberoende tror jag inte. Som det står i Filipperbrevet 2 om Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt då han blev som en av oss. Det är klart att vi som har levt på 1900-talet, vi har levt i en stor reaktion emot det kollektiva och mot tvånget och allt som man skulle och som bara var så.
Och då har oberoende blivit ett honnörsord. Att vara fri. Men ärligt talat, ett oberoende liv, hur kul är det? Vad är det som ger livet innehåll? Det är ju ändå att någon bryr sig, längtar, behöver mig. Det finns massor av osunda beroenden. Därför vi människor vill så gärna utnyttja varandra. Men beroendet av Gud, det är inte farligt. Det är vad en modern lärjunge måste leva med. Annars blir man farlig. En kristen människa ska naturligtvis göra slut på sig. Alltså arbeta ihjäl sig med förstånd. Så att det varar länge. Men det goda livet är ju inte att samla på sig och bli någon som till synes är oberoende. Det goda livet är att våga stå i relation och sammanhang. Och därför är alla såna här grupper i det moderna samhället som samlas på tvärs och har en gemenskap där man kommer ur olika bakgrunder men förenas utav någonting som är viktigt och påverkar livet som en kristen församling. Oerhört viktigt. Att vi påminns om vårt gemensamma beroende och vårt ansvar för hur vi är mot varandra och vad vi får hela tiden genom andra från Gud. Lärjungar. Det står i Hebreerbrevet alldeles på slutet. Och det är också en av dagens texter i de kyrkor som följer kyrkoåret. Hebreerbrevet 13:20. Må fridens Gud, som i kraft av ett evigt förbunds blod har fört fårens store herde, vår Herre Jesus, upp från de döda, styrka er i allt gott så att ni kan göra hans vilja. Må han låta det som behagar honom förverkligas i oss genom Jesus Kristus. Hans är härligheten i evigheters evighet. Amen. Vi hör ihop. Har vi dött som han ska vi också leva som han. Och dopet har förenat oss med Jesus. Vi vågar tro att vi får leva i den dagliga omvändelsen i vårt dop. Att dränka det gamla och ge livskraft åt det nya varje dag. För om inte omvändelsen pågår bland herdar och får, då går vi fel. Det har vi i oss. Samtidigt som vi har i oss att vi kan känna igen rösten av den herde som talar sanning. Som talar om: du ska älska Herren din Gud över allting och din nästa som dig själv. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för det ansvar du har gett oss. Vi tackar dig för att det är så svårt att vara människa. För det betyder ju att du har förväntningar på oss. Och att du vet att dina gåvor kan hjälpa oss att leva. Vi ber dig om att kunna vara lärjungar i vår tid. Att kunna röra oss ibland utom synhåll från herden, men ändå med herdens ord i våra hjärtan.
Att kunna finnas bland de människor som behöver oss. Och att kunna bäras och se allt det goda som du ger oss. Du som kan föra oss på steniga marker, men också har grönt gräs och djupa källor i beredskap åt oss. Amen.